Jag är ute efter ännu en dagens outfit här på redaktionen. Och här sitter ju Isabell, nyhetstjejen, och dricker kaffe. Fryser du eller? Ja. Du får berätta vad du har på dig. Mm. Den här mössan köpte jag i Liljeholmen på Stockholms stadsmission. Fast den är faktiskt från H&M. 35 spänn kostade den. Kap. Där, ja. Jag tar av mig den för att det är faktiskt lite varmt med den på. Stövlarna, de hade jag sist också. Och de är från Bianco. Jag sa att de var från Skorett. Och jag skulle rätta och skriva det, men förlåt. Ja, de är från Bianco. Jag kan kolla under. Ja, då vet jag. Det står där. Kolla. Mm. Det står i 40 också, tror jag. Ja. Sen har jag leggings. De här är från H&M. Är de. Och kortan är gammal från Gina Tricolin, som är blond. Så man kan ha lite som klänning. En skjortklänning liksom. Och det var det idag. Det var det idag. Tack för det.